Lena Sundström och fotografen Peter Tenhopen är i ett förhållande. Det tillkännagav de på sociala medier under söndagen. Beskedet kommer fyra dagar efter att det blev känt att Lena Sundström skilt sig från Bo Sundström som är sångare i Bo Kaspers orkester. Paret var gifta i 20 år när skilsmässan blev offentlig. Peter Tenhopen är en holländsk, svensk och prisbelönt fotograf som vunnit flera årets bildutmärkelser. Han är också en prisbelönt filmare.